Guys, nu blir det en liten video igen på det här med hur jag såg ut för ett tag sedan. Nu ska jag visa hur jag såg ut när jag började på hundsmanskolan. Hur jag såg ut då. Nu ser jag ut efter typ äldre. Alltså, så här såg jag ut när jag började på hundsmanskolan. Det är helt sjukt. Det är när jag började på hundsmanskolan. Ni ser själva. Jag gjorde en liknande video förra året. Alltså, shit. Ja, nu syntes något bakom, men det har inte med något videon gör. Nej. Så här ser ni ut. Jag började på Kungsmansskolan. Wow. Kommer ni ihåg de där brillorna och den tröjan? Det var den där radiotröjan jag hade. Det var min annars tröja. Yes. Alltså. It's so long time ago. Ja, det var länge sedan. Jag tar väl lite dricka med. Skål. Han ser ju definitivt äldre nu än där. Herregud. Har jag ser ut. Oj, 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 oj. Ja. Men det var det jag ville visa. Jag får fortfarande pinsam när jag ringer. De där glasen, skitfula också. Ja. De här, så mycket snygga. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna. Visa mitt gamla ansikte-video. Säger jag. Gilla och kommentera. Prenumerera, spring, klara och dela. Så missar ni alls video. Och tycker ni är kul med sådana här videos, får ni gärna lämna en kommentar. Så säger jag. Så säger jag alltid, gilla och kommentera på mina springkommandelar så missar ni alldeles liv. Vi ses nästa klipp. Ciao!